God kväll. Var är min soffplatta? Där är den. Klockan är så mycket som 20:06. Jag har inte filmat sen sist. Jag måste bara ta en klunk från mitt kaffe här. Förlåt. Det var inte så mycket i det här. Det var väldigt slabbigt. Jag tog för lite bönor i. För mycket. Jag kanske ska koka om och ta det som islatte istället. Skulle jag kunna göra faktiskt. På DV har det varit bra. Det gick skitbra på träningen på ett eller annat sätt. Jag börjar ju min arbetsdag där. Som jag brukar göra tisdagar och torsdagar. Så gick jag hem, jag kom iväg tidigare, det var så nice. Jag hade kunnat filma hemma också innan jag skulle gå. Men jag tänkte jag tar den här tiden till liksom att göra mig i ordning istället. Gå lite tidigare, var framme lite tidigare också. Så absolut. Så det var nice. Det hände inte jättemycket där strax innan lunchen. Det var rätt chill och det är jätteskönt när man kommer så direkt nästan från träningen. Det är ju träna, duscha, äta och gå. Det är inte mycket vila faktiskt eller paus. Det kör i ett. Det är rätt skönt. Det är också i och för sig, men ibland när jag hade det varit skönt med liksom stanna upp lite. Bara lite. Och sen blev det lunch. Det var fisk idag med potatismos och det var så gott. Det var det faktiskt. För när jag åt här hemma så blev det endast lite gröt med banan. För jag kände liksom att jag måste få äta nu. Jag ska köra med en deciliter med gröt varenda dag nu. För jag mår som bäst av det just nu. Jag har ju inget bröd hemma utöver knäckebröd. Så, men det blev hyfsat ändå. Det var ändå gott att äta när jag på det till lunch. Och sen har vi lite projekt med havet. Ett litet miniprojekt emellan projektorna. Det är ju snart midsommar, gäller snart och snart. Men då ska vi fixa med till midsommar. Med lite kransar antagligen. Och midsommarstånggrisimöjser som man kan ha på bordet och lite så. Men nu har vi inga projekt däremellan och det är rätt långt emellan. Påsk och midsommar. Så blir det projekt havet. Och ja, det är faktiskt helt okej. Okay. Det är inget stressmäl eller någonting sånt. Och sen gick jag. Då vi ett. Jag så sa jag till en deltagare här i jön. Och jag slutar snart. Ska jag hem? Fixa i köket. Diska undan. Eller vad så. Sen ska jag ta min dusch. Och sen ska jag ta min powernap. Och jag slarvar nog med att säga detta väl. Alltså liksom, jag har ingen bra engelska överhuvudtaget. Faktiskt inte. Men då säger hon, ska du bada? Och då är det liksom bara, nej jag ska ta mig en powernap. Det betyder vila på engelska. Jag ska inte bada, jag har inget badkar hemma. Jag hade inte fått plats. Jag är ju en minibadkar, hade jag fått plats med här. Men jag är inte den som, jag duschar heller. Faktiskt. Men så en krock det kan bli. Ska du bada? Jag är bara nej. Yes. Men i alla fall. Så kom jag då hem. Gjorde det jag skulle. Gick in på tuba bara lite snabbt först. Och sen ställde jag mig i köket. Diska undan, plocka undan på köksbordet. Och sen hoppade jag in i duschen. Tog min powernap. Och låg till 20:03. Och det var lite för länge. Så det blev en väldigt sen mellanmål. Och lite senare middag.
Men middagen blev så perfekt. Jag kommer inte ihåg vad köttet heter, men det var skitgott. Jag kryddade jättebra. Hade brunsås till och stekta grönsaker. Vad jag hade, morötter, sockerärtor, svamp, lök. Det är liksom de tre som jag brukar alltid köra med. Och sen var det någonting annat jag hade i. Broccoli hoppar jag faktiskt över idag. Jag har ätit nog för mycket broccoli tror jag. Ja, men det var någonting annat med i också som jag inte kommer ihåg vad det heter. Vad var det? Ja, nej, sen bara chillat framför YouTube. Och nu pratar jag med er och berättar vad som har hänt. faktiskt. Och jag ska koka om mitt kaffe. Jag tror att jag ska försöka. Det blir kaffe, faktiskt kaffe över sen innan. Så jag tror att jag tar det som islat istället. Detta gick faktiskt inte att dricka. Vad fan har jag gjort? Tagit alldeles för lite bönor. Inte ofta jag misslyckas med mitt kaffe, faktiskt inte. Men jag såg det när jag hällde i här i koppen, att det var lite väl genomskinligt. Så. Men jag vet inte riktigt. Jag ska bara chilla nu, faktiskt. Jag är så trött. Alltså jag är så trött. Herregud. Jag har inte många knop inte som fungerar. Nej, lite så som när man ska starta en trög bil. Oh, no, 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 no. Yes. Men vi ses imorgon. Ni får ha en bra skön kväll. Så tumme upp. Skriv någonting i beskrivningen om det är speciellt. Och prenumerera jättegärna på min kanal. Så ses vi imorgon. Godnatt och sov gott.